Tjena! Det finns olika saker som driver oss fiskare. Vissa vill ju ha den största fisken av en art. Andra vill ha så många arter som möjligt. Några bara jagar reggfiskar och har så många storfiskregistreringar som möjligt. Och så. Andra jagar en speciell individ, som i till exempel Rögle dammar, där vissa fiskar efter en fisk som de vet finns här. Är den med pricken på näsan eller vad det nu kan vara för någonting. Jag gillar ju att fiska allt möjligt, och en av grejerna som driver mig är att hitta nya platser, nya vatten. När jag har kommit underfund med hur rätt vatten funkar, och det egentligen bara handlar om att lägga tillräckligt mycket tid där. Om jag bara gör på det sättet, så tröttnar jag och tappar lite grann intresset. Nu ikväll här ska jag försöka ge mig på. Jag har hört att här ska finnas stora rudor i den här sjön. Och rudan är en fisk som är jäkligt knepig egentligen. Så nu har jag gjort i ordning en plats här. Jag har klippt upp i vassen. Jag har klippt upp lite i nekrosorna där. Så jag kommer att mäta här mitt inne i ett nekrosbälte. Så det ska bli himla spännande att se vad som händer, om jag kan få någon ruda eller kanske någon sutar. Men sutarna ska inte vara lika stora, men det gör ju inget om de nappar. Det är ju kul det också. Det jag inte vill ha är en massa småfisk, men det lär man väl få på köpet. Det är väl kruxet när man metar så som jag gör med flöte och så. Ska man slippa småfiskarna får man nästan köra med boilies. Det är olika saker som driver oss, och nu ska ni få hänga med här när jag testar en helt ny sjö och en helt ny plats som jag inte har fiskat innan. Och jag vet inte ens om någon har fått någon ruda här på spö. I så fall har de varit jäkligt tysta med det. Däremot vet jag att de har fått i nät här och rudor upp till knappt 2 kilo eller något sånt. Och nu ska vi göra första utlägget här då. Lite häftigt, där kommer lite bubblor och sånt, men det är ifrån att jag hade en lie på ett långt skaft och drog så mycket det gick längs botten för att få bort nekrosrötter och vassstumpar och sånt. Det kan ju vara bubblor efter det som fortfarande kommer, men det ser ut att kanske kunna vara fiskbubblor här. Så nu skickar jag ut dubbel majs. Så får vi se vad som händer helt enkelt. Jag kanske får bottennapp i första. Man vet ju liksom inte någonting med botten och sånt. Sänkerna lägger sig på botten i alla fall, så att jag får... Men när jag lodade så gick flötet ner, så att det kan ju vara att det är rötter och skit som gör att så trillar lodsänket emellan rötterna. Vi får ändra djupet lite grann. Då blir det bättre. Så. Då är det bara att vänta helt enkelt. Klockan är 7 nu på kvällen. Ruda och suta och sånt. Det är så olika från olika vatten hur dags de börjar äta. På något ställe så äter de ju hela dagen. Och på vissa ställen där vi har varit så kunde man bara fånga dem på natten. Jag vet att det är en av dammarna där jag tog mina första stora rudor. Där hade vi tejpat reflextejp på flötet. Och sen satt vi och lös med ficklampa på flötena mitt i natten för att kunna se flötena. Och det var ju innan lystopparnas tid, så att vi får se hur länge jag orkar fiska ikväll, och sen ska jag fiska imorgon bitti också, hade jag tänkt. Det kan ju vara så ibland att får mäsket ligga där hela natten så drar det in fisk förr eller senare. Så, klockan är 9 nu. Jag har alltså fiskat i 2 timmar. Ett tag under en timme nästan så kunde jag inte fiska för solen stod rakt i ögonen. Så jag hade ingen chans att se flötet så. Men nu är jag igång igen här, och det har egentligen inte hänt något. Jag har tappat en sarv, och det har varit småfisk och dratt i majsen några gånger och sånt som jag har missat mothuggen på. Jag har prövat med mask
och så, men då tar småfisken betet direkt. Men de bara drar i ändarna liksom, så det är riktigt små fiskar. Så att mask kan jag inte köra med, jag får köra med 2 majskorn och så får jag hoppas att det får ligga i fred till det kommer in någon lite större fisk. Men än så länge så har det inte varit, kommer lite bubblor hela tiden, men det kan lika gärna vara småfisken som är där och rotar runt. Nu när jag har röjt runt här så kan det vara att de puffar loss lite bubblor och sånt från botten här. Nu börjar det ju bli riktigt sån het tid här. Och mäsket har legat i 2 timmar så att ja, det borde hända någonting, tycker jag. Men det spelar ingen roll vad jag tycker, utan klockan tickar iväg och inget särskilt händer. Några timmar sömn i bilen och sen är man redo för morgonfisket. Ja, god morgon, nu bubblar det en hel del där faktiskt. Klockan är 5 på morgonen. Ryker från vattnet, ganska kyligt ändå. Och är det någon gång det bör hända någonting så är det på morgnarna, för att när det har legat mäsk i hela natten och så, det brukar dra in fisk. Men nu prövar jag med bröd först, för jag tycker att när jag testat innan, äter de av mäsket så är brödet bättre bete, men ja, sarvar jag. Jag kommer helt enkelt inte ner till botten med bröd. Sarvarna tar det. Så det får bli 2 majskorn här. Otroligt mycket sarvar. Nu fick jag något större här. En brax. Ja. Braxarna har hittat in här i vassen. De som bubblar runt här. Men jag bara hoppas att det inte är för många, utan att det kan komma in lite av de fiskarna som jag är ute efter. Bubblar jättemycket där ute nu, så att vi får se om det kommer någon vettig fisk eller om det bara är braxarna som har kommit in här. Låta det vara någon minut här och se, för nu bubblar det jättenära och det är fina bubblor. Jag skulle tolka det som sutarbubblor, men det kan ju vara braxar i den sjön. För bubblorna ser olika ut i olika sjöar, det får man ju ha klart för sig. Det beror på hur bottenbeskaffenheten är så. Jag har en kortare och en längre plats och här ser jag att det bubblar på den långa platsen, så jag går över till den. Nu krokar jag på något annat här. Detta är nog en sutare. Det är lite för livat för att vara en braxen. Ja, det var en sutare, jag såg den där, men den släppte. Varför släppte den? Jaha, det var ju surt ju. Jag var säker på att jag skulle få upp den här. Det gick så pass lätt att få på den. Det svåraste i denna sjön verkar alltså vara att komma ner till botten utan att betet blir krossat. Och det begränsar också valet av bete. Jag kan alltså bara köra med 2 majskorn. Jag tror att majskorn hade blivit uppätet direkt. Utan det handlar om att få småfisken att släppa
betet så det trillar ner på botten. Så när det väl kommer ner där så får det vara ganska i fred för sarvarna. Sarvarna går ju gärna högt upp i vattnet. Mört. Fin mört, men så vacker i färgerna. Så. Här inne kan du inte bada. Du får utanför där. Ja, bör ha varit mer än en sutare inne. Om det nu var sutarna som bubblar, vilket jag tror att det var. För det var typiska sådana. Braxarna brukar inte bubbla så jättemycket. Tappad fisk till, vad det nu kan ha varit. Det är helt omöjligt att komma ner nu. Man får göra i ordning, alltså. Nu kör jag med ett 0,5 grams flöte. Det är kanske så att man får upp in 3 gram eller något sånt. Och får en större bulk som kan sjunka igenom småfisken lite snabbare. Nu bubblar det igen jättemycket där ute. Så vi får se. Vi kan komma ner då. Fick en sarv också. Tre fiskar, 3 arter. Det är egentligen bara surt att jag tappade den där sutaren. För den hade ju då gjort det till 4 fiskar, 4 arter. Släppa ner ett gäng majskorn där. Svåra att avgöra i sådana här läge är ju hur många av de här majskornen kommer egentligen ner till botten. Nu donar jag på det. Nu ser jag det bubblar fint där med sutarbubblor. Men hur många av de här kommer faktiskt ner till botten? Sedan växlar jag mellan den korta och den lite längre platsen där jag då mäskat mer med beten på den ena och mer med vanligt mäsk på den andra. Kommer fina bubblor här inne nu. Vid mitt flöte. Så jag vågar inte flytta det och sånt. Jag vill ha det kvar där en stund till sen nu när det får ligga i fred på botten för en gångs skull. Risken är väl att de har tuggat av majskornen. Det är alltid sådana frågor som går genom huvudet. Är betet kvar nu när bara för flötet är stilla eller? Tidigare när jag fiskat sånt här så nu är den upp där, så har jag märkt att när de större fiskarna kommer in, sutare och rudar framförallt, så försvinner mörtarna och så. Men här är det så mycket sarv och de går upp i ytan. Så de verkar inte bry sig om att där är sutare och rudor eller vad det nu är på botten, utan de är här ändå. Och det där är en jätteplåga. De drar i betet hela tiden. Så pröva den långa platsen igen. Det är möjligt att botten är lite renare där ute. De har lättare för att hitta betet. Eller så var det bara slump att det var en sutare som tog det där. Bubblar det här in igen när jag drog bort. Skulle precis säga det, fick i alla fall åka ner till botten. Ja, nu blir det något bättre igen. Kan det vara en sutare till här?
Eller är den braxen? Den verkar lite för lugn för en sutare tycker jag, men den kämpar lite för mycket för en braxen. Nej, det måste vara en sutare. Sitter han fast i något eller? Fast i näckros där. Vi ska se om vi kan dra in han så här då. Sitter i någon näckros där. Där kommer han loss va. Oj. Perfekt krokad. Ingen gigant. Och jag har förstått det som att sutarna är inte så jättestora här. Strax över kilot skulle jag tro. Alltid kul med lite större fisk. Där ser man nog ut där. Ja. Sutar och rudor är ju bra fighters. Framförallt sutarna kämpar ju otroligt trevligt på metgrejer då. Fiskar man karp och får sutare så är det inte så lika kul för då det är ju bara att veva in dem. För de grejerna är i regel dimensionerade till större fiskar. Men kul här att se att det går att få fisk här bara man kommer ner till botten. Så jag koppar nytt där och sen fortsätter vi. Klockan är 6 nu. Så nu har jag varit igång en timme, tappat en sutare, fått en hyfsad brax på 1,5 kilo och fått en sutare på 1 kilo ungefär. Så nu kör vi vidare och hoppas vi att det håller i sig ett tag här nu på förmiddagen. Men morgontimmarna går och jag ser inte en skymt av någon ruda. Vilket ju var den fisk som jag åkte hit för att fånga. Men i vissa vatten kan ju rudorna hålla igång hela förmiddagen. Så än har jag inte gett upp hoppet. Där kom något brax är det. Ja. Så spännande var det. Slämmiga är de här. Jätteslämmiga. Men det händer inte så mycket mer vid detta första försök i denna sjön. Och det kanske ska vara så, för om man bara hade kunnat åka hit och hämta några rudor så hade det kanske inte varit lika intressant att fiska efter dem. Men prenumerera gärna på kanalen om ni inte redan gör det. Och medan ni väntar på film nummer 2 från denna sjön så kan ni ju titta på när Mats metar ruda i sitt hemmavatten.